Nyförvärvet i tröja 67 där som tappade kan man säga i kampsituationen här med Felix Styrman. Ja, och det är rejält också. Han knockar ju ut Styrman. Styrman är ju där för att plocka undan honom och han försöker slasha honom också. Det här är faktiskt... Han är faktiskt jävligt ful för att tala klarspråk av Peter Holland. Och han är ny i den här ligan. Han kanske tror att det här är en liga som han slåss i, men det är det inte. Och titta den här smällen, han byter från höger till vänster. Det är ju knockoutslag. Så att och det där kommer, också på nej, det kommer bli ganska, det kommer bli kännbart straff för Peter Holland, så är det. Ja, med all rätt dessutom att inte han då, om han har en viss erfarenhet av ligan, han kan vara hur...